Jag åkte ner till snabbladdaren vid Vingbergsmotet här i Falkenberg för att se hur det ser ut. Här ser vi en laddstation som har Shademo-kontakt. Den har CSS och den har vanlig AC typ 2. Här kostar det 1,50 att ladda vanlig AC. Och 2 kronor för snabbladdning via likspänning. För att aktivera laddaren så kan du använda en app i mobiltelefonen, en RFID-bricka eller så kan du skicka ett sms. Där borta så finns andra laddstationer, Tesla och vanliga 27-tal. En vanlig laddstolpe med vanliga vägguttag in till Tesla-laddaren.